Det här jobbet är som vilket annat jobb som helst. Man måste lösa problem på egen hand, men inte heller vara rädd för att fråga en kollega om hjälp när det behövs. Man delar ett stort ansvar och gör sitt bästa helt enkelt. Ibland hinner man till och med motionera lite på lunchen. Kanske träffar man några kollegor som hakar på. Jobbigt, eller hur? Men det kan det vara värt. För det blir middag ute.